Då är vi tillbaka med ett nytt avsnitt här på Car Explorers och ännu ett nytt vintertest. Den här gången har vi med oss den här bilen att recensera, nämligen Kias nya helelektriska flaggskeppsmodell EV9. Det här är en av få helelektriska 7-sitsiga bilar och med ett grundpris på 869 000 kronor är det nog den dyraste Kian någonsin. Batteriet det är på 99,8 kWh, vilket gör att räckvidden är på upp till 505 km i VLTP. Och för ungefär 2 år sedan, ja då testade vi syskonet till EV9, nämligen Kia EV6 i ett vintertest. Och vill ni se den recensionen, klicka gärna på länken här ovan. Och Kia EV6, det blev faktiskt årets bil 2022 och Kia EV9 som vi har med oss idag är faktiskt redan nu nominerad till årets bil och är i finalen. Så våra förväntningar är skyhöga. Och det här är som sagt ett vintertest, det vill säga vi har tagit oss lite längre norrut i det här vackra vinterlandskapet och i den här kylan för att sätta den här bilen på prov ordentligt. Och med dessa ord så säger vi häng med oss på denna provkörning för att se vad vi tycker om Kia EV9. Innan vi går vidare med dagens recension av Kia EV9 så vill vi som vanligt passa på att säga: är det så att ni gillar våra recensioner och vill att vi ska fortsätta med dessa vintertest, säg gärna till att stödja oss genom att prenumerera på kanalen Car Explorers. Det tar bara några sekunder att klicka på knappen, men ert stöd betyder verkligen oerhört mycket för oss och det gör oss möjligt för att få just såna här häftiga bilar att recensera. Men nu tillbaka till dagens recension av Kia EV9. Och låt oss som vanligt ta ett snabbt varv runt bilen för att kika lite närmare på den. Om vi börjar här i fronten så kan vi redan nu se att det är en ganska så ordentlig väst. I ett väldigt boxigt format som nästan får den nya Range Rovern att skämmas. Så till alla de förskolebarnen som ritar sina bilar som en rektangel med 2 stycken hjul, ja de har nog blivit anställda av Kias designavdelning, för det här är resultatet. Men det ser ju faktiskt väldigt bra ut. En kommentar om färgen också. Just nu har vi en EV9 i en grå färg. Har ni kikat kanske på några andra recensioner som är ganska tidiga här av EV9 så dyker oftast den här EV9 upp i en mattblå färg. Kommentera gärna vilken färg ni föredrar gärna i kommentarsfältet. Och här får ni ju då se hur det ser ut, eller hur bilen ser ut i den här grå färgen. Förvaringsutrymme här framme, det har vi faktiskt under huven. 52 liter i frunken, vilket är ju väldigt bra. Vi har såklart på en stor bil en ganska så massiv elbilsgrill om man nu kan kalla det så. Men den är ändå ganska diskret så det är inget som sticker ut. Vi har en kamera och vi har en rad med sensorer och längst ned har vi faktiskt 2 stycken luftintag för kylning av batterierna som öppnas automatiskt när det behövs. Notera även de här väldigt trevliga varselljusen som går här längst ner på sidan och ger verkligen bilen och fronten en väldigt fin inramning. Precis bredvid har vi själva strålkastarna med 12 stycken individuella LED-lampor. Om vi då tittar på bilen från sidoperspektivet, ja, då kan vi verkligen se vilken enorm och boxig väst det här är. Drygt 5 meter lång, 4 cm kortare än den nya Range Rovern. Och den har vi ju provkört för inte allt för länge sedan, så är det så att ni vill se den provkörningen så kan ni titta på våra tidigare videos och leta er fram till den. Hjulbasen, det vill säga avståndet mellan framaxeln och bakaxeln, är 310 cm, vilket innebär att interiörutrymmet bör vara ganska så bra, vilket vi kommer kika på alldeles strax. Notera även de här pianosvarta detaljerna runt hjulhusen. Det gör verkligen att en bil som redan är väldigt stor känns ännu större och kanske nästan lite terrängvänlig, även om det inte är det primära användningsområdet. Vi har infällbara dörrhandtag som sig bör på en modern elbil. Och nu har vi gått runt bilen på vänster sida. På höger sida har vi längst bak har vi faktiskt laddluckan. Och en sista kommentar här om
sidospeglarna. Nu har vi vanliga hederliga sidospeglar och det är tack vare en smart person på Kia Sverige. För i andra länder där går det faktiskt konfigurera Kia EV9 med digitala sidospeglar eller kamerasidоспeglar som vi brukar kalla det för. Och vi är inte alls övertygade om den tekniken. Vi har kört det i några andra bilar. Så vi är faktiskt väldigt glada att Kia Sverige har valt att man enbart ska kunna konfigurera den här bilen med dessa traditionella sidospeglar. Bra val där. Här bak på bilen känns EV9 nästan ganska slank för att vara en så pass stor bil. Men det är nog mycket tack vare den här fina inramningen med de här baklyktorna som i sig är ju en väldigt fin design på. Och ja, vi gillar dem väldigt mycket i alla fall. Högst upp har vi en spoiler. Strax under den har vi en kamera och det är inte backkameran utan det här är till den digitala backspegeln som vi kan titta på när vi sitter där inne. Så utifrån den projiceras det en bild in i backspegeln om man så vill. Den riktiga backkameran, om vi nu kan kalla det så, är den man kanske förväntar sig att den ska vara, även här längst ned. Här kan vi även se att det är en EV9 vi har att testa idag i GT-Line utförande, vilket är den enda varianten som säljs i alla fall just nu när vi testar bilen. När vi är här bak så kan vi nämna också dragvikten, den är på 2,5 ton. Och i och med att den här bilen väger en del, ja då gäller det att räkna ihop så att man inte överskrider totalvikten på B-körkort om det är så att man bara har ett B-körkort. Och när vi är här bak på bilen så kan vi såklart även titta på bagageutrymmet. Jag öppnar det lite snabbt. Nu så. Så kan vi även kommentera att vi har ju den 7-sitsiga varianten med oss idag. Och nu har vi fällt upp båda raderna så att säga. Och då har vi 333 liters bagageutrymme. Men med 2 enkla knapptryck så kan jag fälla den tredje raden. Så här. Och alldeles strax kommer vi ha 828 liters bagageutrymme. Och med 2 knapptryck till så kan jag fälla den andra raden. Och där går det väldigt mycket snabbare. Och nu har vi 2318 liters bagageutrymme här. I princip lika mycket som en mindre lägenhet i Stockholms innerstad. Så här finns det verkligen gott om plats. Och det kan man verkligen inte ta ifrån den här bilen. Så fantastiskt utrymme och enkelt att fälla sätena och även ta upp dem. Just det andra sätet, det behöver man ta upp manuellt. Men det tredje sätet, det är bara att klicka på samma knappar igen så fälls de upp automatiskt. Ja, vi har ju med oss en 7-sitsig bil och då behöver vi självklart testa den tredje och sista raden. Och jag har faktiskt gjort min hemläxa. Jag har suttit i 3 andra 7-sitsiga bilar för att kunna jämföra hur mycket plats har jag där bak, hur är sätet, hur enkelt var det att ta sig in. Så jag har en bra jämförelse nu. Men låt oss hoppa in och kika lite närmare på Kia EV9 och den tredje raden. Först och främst väldigt enkelt att ta sig in. 2 knapptryck. Och absolut inga problem. Så, och jag har nu väldigt mycket utrymme här för mig som är 1,77 cm lång att komma in. Ja, och nu sitter jag här inne och det första jag märker, om Pavel stänger dörren lite snabbt. Det första jag märker är att det här sätet, det känns faktiskt väldigt mjukt och bekvämt. Många andra tillverkare fuskar lite med den tredje raden och har ganska hårda och obekväma säten. Här är de faktiskt väldigt bra. Och inte nog med det, jag kan även luta mig tillbaka och fälla ryggstödet lite. Ganska mycket. Så här mycket, nu är det på max. Så det ger ju ännu lite mer utrymme. Nu är den här raden framför mig, den är på skenor så man kan skjuta den framåt eller bakåt. Nu har vi ställt den lite längre framåt men med tillräckligt mycket plats för att Pavel ska ha väldigt mycket utrymme här om man skulle sitta i raden framför mig. Så om jag hoppar lite här till vänster, då sitter jag faktiskt väldigt bra här. Jag slår nästan i med knäna, men då är jag 1,77 cm lång, det vill säga medellång. Och jag skulle säga att det här är ju hur bra som helst. Då har jag bra med utrymme här bak som en vuxen person. Och även Pavel som är drygt 1,90 cm lång har bra utrymme i sätet framför. Så här kan, jag skulle helt ärligt kunna säga att 7 stycken vuxna personer kan
bekvämt åka i den här bilen längre sträckor. Då har jag hoppat in här i baksätet, eller den andra raden, och vi har inte justerat någonting, så jag har, precis som det var inställt när jag satt i tredje raden, så är det nu också här. Och då har jag, som ni kan se här, gott om utrymme för sätet framför. Det är Pavel som har suttit här framför igen, så det är verkligen en lång person. Men är det så att jag vill ha lite mer utrymme, då finns det faktiskt en skena här som jag kan dra bakåt. Och då är jag så här mycket plats, och då är det otroligt mycket utrymme. Eller om jag vill göra det bekvämt för dem i tredje raden, kan jag dra det så här långt. Men om vi backar där vi var tidigare, så ungefär. Och sättet i sig, ja, det är väldigt bekvämt. Rätt bra stöd här åt låren. Golvet är ju lite högt upp, men det gör inte supermycket, för jag har ändå hyfsat bra stöd här åt låren. Och det är ett väldigt lyxigt baksäte skulle jag vilja säga, för vi har uppvärmda säten, vi har kylda säten, vi har en hel del förvaring här, vi har ett jättestort fack här under centerkonsolen också, där jag kan förvara saker och ting. USB-C-uttag i sätet framför. Och så har vi en liten konsol här där jag kan styra klimatet, det vill säga fläkthastighet, temperatur och liknande. Så ett baksäte som är nästan lyxigt skulle jag vilja säga här i Kia EV9. I dagsläget säljs Kia EV9 i Sverige i varianten GT-Line och har ett grundpris på 869 000 kronor för den 7-sitsiga varianten. Den 6-sitsiga varianten är 30 000 kronor dyrare. Bilen är väldigt välutrustad från start, har fyrhjulsdrift, 384 hästkrafter och en räckvidd på upp till 505 km i VLTP. Då sitter vi här inne i bilen, och den första känslan är att det är en modern och ganska minimalistisk design som Kia har valt här i EV9. Premium är kanske inte det ordet jag hade valt för att beskriva den. Det är en väldigt trevlig interiör som känns solid och välbyggt, men det är kanske lite väl många plastdetaljer kvar, och när man råkar slå i med knät här i centerkonsolen så rör det sig tyvärr lite väl mycket. Men man är nästan där skulle jag säga på premiumnivå. Om vi kikar på några andra detaljer, vi har en trevlig ratt. Jag tycker att jag har ett bra grepp, även om det är en ganska stor ratt på en stor bil. Bakom den så har vi faktiskt, det är här man sätter på och stänger av bilen, knapp där det står EV. Och vi har även en växelväljare här bakom ratten. Vi har en stor skärm här bakom som är egentligen en integrerad digital instrumentpanel och ett infotainmentskärm. Vi kommer berätta mer om det alldeles strax. Och slutligen sätet. Vi var ju inte helt övertygade om sätet i Kia EV6. Och här har det skett en förbättring i EV9. Och jag skulle säga att man är nästan där. Det är ett bra säte med bra stöd här åt sidorna. Jag känner att jag har bra stöd för låren och benen. Vi har även en dynförlängare som man kan fälla upp. Så på så sätt alla funktioner finns där. Men på något sätt så får jag inte riktigt en bra körställning. Jag tycker inte att det känns helt så bekvämt som jag skulle vilja i en premiumbil. Det kanske har något med hårdheten av sätet också. Däremot så tycker Pavel att det här är ett väldigt bra säte. Och han tycker att det är väldigt bekvämt. Så det råder även delade meningar hos oss på Car Explorers. Men överlag en väldigt trevlig interiör som känns helt rätt egentligen för den här bilen. Låt oss kika lite närmare på infotainmentsystemet och den här stora skärmen. För Kia själva kallar just den här skärmen för en trippelskärm i och med att det är 3 olika funktioner. Om vi börjar längst till vänster har vi en skärmdel som är 12,3 tum och det är egentligen den digitala instrumentpanelen. Och här ser vi det man förväntar sig, det vill säga hur snabbt vi kör, vad vi har för räckvidd, vad vi har för förbrukning och liknande. Väldigt lik design som i Kia EV6, inte helt förvånande. Och här finns verkligen allt man kan tänka sig behöva i termer av vad vill jag se för information. Så ett väldigt bra och enkelt och rent upplägg på den här digitala instrumentpanelen. Längst till höger där har vi en 12,3 tums skärm också som är då själva infotainmentsystemet. Och skärmen den känns, eller bilden känns väldigt skarp skulle jag säga. Systemet är responsivt, absolut inga problem med det. Och vi har även trådlös Apple CarPlay ifall vi skulle vilja det. Och i mitten där har vi den tredje skärmen eller den tredje funktionen. Det är egentligen styrning av
klimat, det vill säga fläkthastighet, temperatur och liknande. Den enda utmaningen här, det är att när jag sitter här och har händerna på ratten, då skymmer faktiskt ratten och kanske en del av min hand just den här lilla klimatskärmen. Så inte helt enkelt att styra klimatet utifrån den. Men Kia har tänkt efter här, kanske en efterkonstruktion. Så man kan faktiskt klicka på den här plusknappen i hörnet och då dyker den upp här på hela skärmen och då kan man styra klimat och temperatur och liknande. Men som ett tillägg till det så finns det faktiskt 2 stycken knappar här precis under infotainmentskärmen där man kan styra temperatur och fläkthastighet. Det vill säga de 2 viktigaste sakerna och de 2 sakerna som man justerar oftast. Så jag skulle säga det här är egentligen ett perfekt upplägg. För då har man detaljerna i infotainmentsystemet och det man använder mest här som 2 stycken knappar. Man får bort antalet knappar och man digitaliserar så mycket som möjligt. Och en sista sak, det finns faktiskt en remsa här som känns väldigt integrerad i själva bilen med några knappar som är genvägar till själva infotainmentsystemet. Och de ser designmässigt väldigt bra ut. Både jag och Pavel gillar den här typen av upplägg. Men den enda utmaningen är att de är inte helt responsiva. Det är lite lagg när man håller på och justera runt här i infotainmentsystemet. Kanske inget man hakar upp sig på, men ändå värt att notera. Så överlag väldigt trevlig digital upplevelse här i Kia EV9. Låt oss då slutligen kika lite närmare här på centerkonsolen. Och den är ju lite halvsvävande, vilket gör att det finns ganska mycket utrymme mellan passageraren och föraren och det ger ett lite mer luftigt intryck. Här längst ner har vi en ganska så ordentlig bytta, så här har vi otroligt mycket förvaringsutrymme för både passageraren och föraren. Precis framför har vi 2 stycken USB-C-uttag om vi så skulle vilja. Och här kan vi också öppna den här luckan och där har vi antingen 2 stycken mugghållare eller så har vi en hel del förvaring. Vi har 4 stycken knappar, det är allt vi har här. Bland annat en Hill Descent Control, bland annat backkamera och här får man även parkeringshjälp om man så skulle vilja. Vi har plats för induktiv laddning för en mobiltelefon och lyfter jag här armstödet så har vi ett ganska grunt fack här under armstödet. Då kan man undra varför har man gjort det så grunt? Jo, det är för att man ska kunna använda det utrymmet här i centerkonsolen för förvaringsutrymme för passagerarna i baksätet. Så väldigt smart tänkt där i och med att vi har så pass mycket förvaringsutrymme här framme så man har valt att ge det som finns under här armstödet till passagerarna i baksätet. Överlag ett väldigt genomtänkt utrymme här vid centerkonsolen med bra förvaring och det känns inte plottrigt på något sätt. Så bra jobbat där Kia. Ja, hur är då körupplevelsen här i Kia EV9? Ja, trots att det är en bäst så har vi ändå 384 hästkrafter. 0-100 det görs på 5,3 sekunder, vilket är i princip sportbilsacceleration för en 10-15 år sedan. Så den rör sig framåt snabbt. Men där tar också sportigheten slut. För det är ändå en bil som väger ungefär 2,7 ton. Och det känns i kurvorna, det känns när man bromsar, det känns när man har ett halt underlag. Men å andra sidan så behöver en sån här bil inte vara särskilt sportig egentligen, utan där är det snarare körkomfort och utrymmen för passagerare och bagage som är det viktigaste. Och där uppfyller Kia EV9 kraven väldigt väl, måste jag ändå säga. Och då börjar jag fundera lite på konkurrensen. Den här EV9 ska ju ändå konkurrera med andra premiummärken och ofta flaggskeppsmodeller som exempelvis BMW iX, och då är kraven väldigt höga. Men om vi kikar på 2 viktiga parametrar, ljudisolering eller hur mycket det hörs från utifrån, då måste vi ändå säga att här i Kia EV9 är det faktiskt väldigt bra ljudisolering. Och nu är vi på snö som underlag, men vi har kört på barmark också och vi skulle säga att den ändå uppfyller det där också. Sen så har vi känslan, körkomforten egentligen, eller hur väl bilen tar upp ojämnheter från vägen. Och återigen så gör Kia EV9 ett bra jobb här. Den klarar speciellt lite sämre vägar väldigt bra. Den har inte luftfjädring som är kanske det här pricken över i-et som brukar finnas i andra tunga premiumbilar som den kanske skulle behöva dem. Så egentligen om man ska försöka summera det enda lilla steget kvar för
EV9 att verkligen konkurrera med andra premiumtillverkare och flaggskeppsmodellerna. Det är kanske luftfjädring och kanske lite bättre, mer premium interiörmaterialval. Annars är det här en fantastiskt bra bil. Och låt oss inte glömma priset. För det här priset så får man inte direkt en flaggskeppsmodell hos en annan premiumkonkurrent. Det är viktigt att komma ihåg. Ja, då är det kanske några av er som undrar, vad har vi haft för räckvidd denna fina vinterdag? Och hur har förbrukningen sett ut? Ja, vi kan kanske börja med parametrarna. Och det är... Idag har det i alla fall varit pendlat mellan 0 och minus 2 grader. Men vi inser också att vi har haft en inspelningsdag idag. Och då är vår körning kanske lite annorlunda och inte helt representativ. Så vi tar istället ett snitt över de senaste dagarna när vi har kört bilen ganska så blandat. Både stadskörning, landsväg och motorväg. För oss blir det en sorts mix som blir blandad. Och då har vi haft en räckvidd på ungefär i snitt 385 kilometer. Och det betyder en förbrukning på ungefär 26 kilowattimmar per 100 kilometer. Och det måste väl ändå ses som godkänt vid temperaturer på mellan 0 och minus 5 grader. Det är klart man hade velat ha ett 10-tal kilometer till, gärna runt 400 kilometer. Men man klarar sig ändå ganska väl på 385 kilometer. Och det är ungefär summeringen egentligen vad man får för räckvidd en vanlig vinterdag här i lite norr om Stockholm. Segmentet 7-sitsiga elsuvar är inte allt för stort. De främsta konkurrenterna är Tesla Model X, Volvo EX90 och Mercedes EQB. Volkswagen ID.Buzz kan också ses som ett alternativ, men då som en elektrisk minibuss. Kia EV9 är verkligen fullmatad med teknik. Vi kan egentligen dedikera en hel video att bara berätta om tekniken och de olika hjälpmedlen vi har här i bilen. Och vi har allt ifrån vår egna favorit som vi har sett på Kia EV6 också. När man använder blinkersen att det kommer upp en liten ruta och visar egentligen bilden på döda vinkeln. Så enkelt men så genialiskt. Och lite bredare då om man tänker efter. Vi har såklart tvåvägsladdning här i EV9 precis som i EV6, vilket är också en fantastisk hjälpreda egentligen. Om man till exempel ska campa eller åka till sommarstugan, då blir egentligen bilen som ett mobilt batteri som man kan använda. Lägger man där till en annan väldigt smart funktion här i bilen som heter pausläge, det vill säga man kan hålla temperaturen och fläkten på i bilen och den drar den från högspänningsbatteriet istället för 12 volts batteriet. Ja, då har man verkligen bilen som ett andra hem egentligen, eller ett första hem om man tycker att det är dyrt att bo i Stockholm. Men då kan man egentligen ta den här bilen var som helst, ha både tillgång till el och tak över huvudet. Och på något sätt så ger det här en ytterligare dimension av frihet. Bilen i sig gör att man kan ta sig var man vill. Elektriciteten gör att man har alltid energi. Och slutligen har man också ett så pass stort utrymme att det är absolut inga problem att även campa i den här bilen. Det är verkligen en fantastisk möjlighet som Kia EV9 skapar här. Kia har gjort en klassresa som heter duga. Man har återigen lanserat en väldigt kompetent elbil med snygg design, all modern teknik man kan tänka sig och ett pris som är högt men ändå väldigt vettigt med tanke på vad man får. EV9 tävlar med eliten och man gör konkurrenterna en ordentlig match.